Entä jos joku, jota kaipaat todella paljon, tulisi yhtäkkiä takaisin? Jag lovar, jag kommer berätta. Lovar du att inte berätta för någon då? Så kommer de ta emot ifrån dem. Jag förstår att man vill ha någonting att hoppas på när man är ledsen. Men ibland är det bättre att se saker som de är. Titta Monke i ögonen och se till baren, apa. Gör det! Monke. Nyt Viasat filmille ja Viaplayssä.